köra i, eller köra för här idag. Frågan är att om man vinner som svensk, får man ta ut de där 5 000 i norsk eller dansk valuta, eller vad är det man får plocka dem Ja, det är faktiskt ett enbart svenskt pris som vi delar ut, så jag vet faktiskt inte om våra norska och danska vänner, tror jag, inte har någon motsvarighet till det, utan det är vi lite ensamma om. i? Så det är kul. Och vi har ju naturligtvis